Då var jag på väg med den andra duvungen som ska ner 4 våningar. Jag måste låsa min dörr. Jag bor i höghus. Så. Oj. Det är nyckel. Jag har den andra duvungen i en papperspåse som jag ska försöka bära ner så. Där inne är den. Och nu ska jag ta hissen ner. Och nu står jag här och väntar på hissen. Medan Donald eller Duck, jag tror det är Duck nu, jag håller på att frakta ner ut till friheten. Jag kunde ju kasta henne över balkongen, men då jag inte riktigt vet om hon kan flyga så gör jag så här istället. Jag har fått tag på den och nu ska jag bära ner den. Hoppas att hennes kompis eller syskon är kvar där nere. Oj, här är jag i hissen. Trycker på knappen ner. Och så är jag helt förstörd. Så ser jag ut. Vilken jakt. Min vad heter det? Min semester går ju till detta. Det är inte roligt. Men det är sista året jag jobbar nu. Så. Nu är jag nere. Och. Oj då. Nu tryckte jag för snabbt på hissdörren. Så den går inte upp. Nu. Sådär. Nu är jag på väg ut här med påsen. Låser upp dörren. Här med en sån här plätt. Den gick upp, här fungerar det. Kom jag ut här i solen. Ska vi se om den andra är kvar. Eller om den har blivit uppäten av någon skata. Jag vet inte. Jag hör. Så. Här var det låst, då får jag låsa upp. Och den här sitter ju fast där. Så. Så är det våra odlingslådor. Här finns ingen. Du vunger synligt i närheten. Vet inte var den är. Jag släppte den här vid vattnet. Och nu kommer kompisen här då. Kommer den andra. Där inne är den. Jag ska flytta den närmare vattnet så att den vet var den ska gå sen för att få lite vatten. Där är den. Jag ska se om jag kan filma från detta hållet. Oj, det blir skugga från mig där. Kom ut nu då. Donald och Duck lämnar min balkong. Vad är det som skriker så där? Så. Kom ut då. Kom inte på mig bara. Där är den. Tänk om den flyger upp till balkongen igen. Det skulle ju vara typiskt. Var är det kompisen? Var är det ditt syskon då? Där! Nej. Så får jag ta reda på soporna efter mig. Nu får ni vara friheten här ute. Kommer väl en mås och äter upp er? Va? Var är den andra då? Så. Jag kan inte springa och jaga henne. Får jag hoppas att de hittar varandra. Där borta är den. Där har de. Jag kunde ju inte ta er båda två samtidigt ner hit. Ja. Jag kunde ju inte ta er båda två här ner samtidigt. Ja, jag springer hon här. Jag springer hon tillbaks. Jag vet faktiskt inte var den andra är. Någonstans är den i alla fall.
Ja, mig ska du inte springa efter. Så. Du, vungen. Fullt flygfärdig. Flyg då. Flyg. Ja, flyg. Ja, du kan flyga. Det är bara det att du inte har förstått det. Du har inte riktigt förstått att du kan flyga. Nu så, stäng jag ner här. Nu får ni vara. Hej då, kom inte tillbaka till balkongen bara.